Välkomna till Sweaty Business, podcasten för dig som vill hålla koll på det senaste inom tränings- och hälsobranschen med mig, Brian van den Brink, och med mig, Norberto Lacorte. Häng med! Dagens avsnitt presenterar vi i samarbete med Ljudbang, som är ljudproducenter, en ljudstudio som ligger på Söder Mälarstrand i Stockholm. Perfekt för dig som vill göra podd bland annat. Gå in på www.ljudbang.se för mer information. Med oss idag har vi en person som är seniorkonsult inom livsmedelsindustrin och jobbar då med hållbarhet. Välkommen säger vi till Anki Sundin. Tack så mycket. Härligt. Mycket, och vad härligt att höra den titeln också, uttalade er podd. Mm. Ja, jag fick den nästan rätt. Ja, du fick den rätt. Jag brukar säga livsmedel, hållbarhet och kommunikation. Och kommunikation också, det är ju viktigt. Men allting är ju kommunikation. Precis. Så det är egentligen taftologi. Precis. Men du är utbildad näringsfysiolog, nutritionist, mm-hmm. och du har en MBA från Handelshögskolan. Yep. Så vi kom ju fram till att du har ju både näringsfysiologin och sen så har du business i dig, och då är det, ja, men då blir det ganska självklart den här titeln som du har nu idag då, det du jobbar med. Mm. Hur gammal är du? Jag är 43 i år. Ung. Ja, precis. Mm. Eller så gör man som de grekiska kvinnorna. De slutar vid 25 och så börjar de backa. Alltså, är det så? Ja. Än idag alltså? Jajamän. Det kan vi göra. Du, Anki, var är du uppvuxen någonstans? I Värmland. Ja, det hör man nästan. Det gör man, vet du. Ja. Fast jag har ju bott utsocknes nu i nästan 20 år. Först i Stockholm i ett antal år, och sen så gjorde jag ett pitstopp i Västerås i 5 år. Mm. Och nu är jag tillbaka i Stockholm sen cirka 2 år tillbaka. Som många av våra andra gäster så råkar vi ju känna det lite grann. Våra vägar har ju korsats, och vi vet att du gillar att lyfta tungt bland annat. Kan inte du ta oss igenom, liksom, hur var det i Värmland när du växte upp och hur mycket idrott fanns i ditt liv och så vidare? Alltså, jag har ju alltid varit superdålig på allt som involverar bollar. Sist var det 9 års tid på gympan, sätta sina spår, så jag började ganska tidigt med löpning. Mm-hmm. Och sen så insåg jag att jag blev väldigt, väldigt tunn i kroppen. Alltså tunn som är liten, inte tung tyvärr. Det var önskvärt kanske. Men sen så började vi med kampsport också. Den obehagligt genanta rationalen bakom det var att jag tittade på Karate Kid när jag var 10 år. Ja, men det gjorde vi. Det gjorde jag med. Ja, var skönt att ni lyfte mig lite grann. Det var skälet till att jag började köra karate i 8 år och började tävla också ganska mycket som junior, framförallt i kata för de som är insatt i terminologin och så. Mm. Kumite, alltså redan fightingen, var också jättekul, men vår ledare och vår sensei var mer intresserad av att lära oss tjejer kata. Det var lite mera... Det var lite könsfördelning där. Ja, det var där. Lite Me Too goes 1980. Just det. Mm. Ja, fast absolut inte att det var något påträngande så, men jag menar att det var lite diskriminerande, så ska jag säga. Ja. Så att då höll jag på med karate väldigt mycket, och sen så insåg jag att nej, men det här går inte för sig. Jag vill träna lite styrka. Så började jag göra det faktiskt efter att ha sett ett inslag i tidningen faktiskt med ett reportage med en tjej som tränade kroppsbyggning, och det hade jag aldrig någonsin sett då. Mm-hmm. Och då var jag kanske 14 eller någonting i den stilen, och så pekade jag på henne och så sa jag, så vill jag se ut. Wow. Vad var det som lockade då? Eller vad... Det var styrkan, alltså den estetiska bilden utav en vältränad kropp på ett sätt som jag aldrig hade sett den förut. Så att jag började träna styrka lite hårdare och hårdare, och sen så insåg jag att bodybuilding kanske inte var det jag var ute efter egentligen. Jag ville bli stark och stor. Mm. Så, för jag hade alltid varit liten. All right. Så att på den vägen är det. Sen så efter några år så vart jag väl hyfsat stark, och så var det en träningskompis till mig som sa, men när vi ändå tränar så pass hyfsat hårt ändå, då kan vi väl börja tävla också. Så det gjorde vi. Jag hade ingen aning om vad styrkelyft var då, men hon hade varit med på ett DM och tyckte att det där var väl ingen match att slänga upp lite kilon. Så började jag, men det hade jag aldrig någon coach eller någonting, utan bara ren vilja och råstyrka. Mm. Så. Mm. Så att sen så fortsatte jag med det och några år, och sen så kom jag upp på SM-nivå och så tog jag några medaljer där. Så där, ja. Ja, precis.
Sen la jag av. Nej. Ja. Ja, vi kommer ju innan komma in. Någon han slår mig. Det gör de ju hästlängder nu kan jag säga. Så. Ja, du slutar på topp alltså? Oh ja. Sådär. Härligt. Hur kommer det sig, alltså det här med du bor i Värmland, du tränade, hade det gött. Gött. Det här med näringsfysiologi då, det kan jag tänka mig. Var det det första du började plugga efter du var klar med gymnasietiden? Nej, jag hade ingen aning om vad jag ville bli, om man ska vara riktigt uppriktig. Så att jag började studera biologi, för vi hade en galet duktig biologilärare som färgade allt för mig. Så att hon indirekt så fick hon mig att plugga alla biologikurserna vi hade på Karlstads universitet då. Och då när jag var klar med det så hade jag ju ett antal poäng i den portföljen, men jag visste inte riktigt vad jag skulle göra med dem. Så att jag började titta mig runt omkring, till saken höra att min bror fick diabetes när han var liten. Okay. Och då insåg jag att kosten har nog ganska mycket med detta att göra. Och samtidigt så har vi i vår familj varit väldigt intresserade av hälsa och träning och sådana här frågor. Alltid, så jag är uppvuxen med kravmärkt filmjölk. Det var det första bordet som den produkten tror jag hamnade på, kravmärkt just. Och så att vi har varit intresserade. Så att då flyttade jag till Stockholm när jag insåg att det finns en linje som heter nutritionsprogrammet. Så den var jag bara tvungen att läsa. Och då gjorde jag det. Hur lång är den? 4 år var den då, och den är tillbaka på 4 år från mig i år, om inte jag misstar mig. Ja, just. Så det är en magisterexamen då. Ja. Är det på Stockholms universitet? Stockholms universitet är det på, precis. Och det är den enda instansen för just nutritionsprogrammet. Och sen så har vi en systerutbildning också i Kalmar som är ännu mer profilerad mot livsmedelskemi. Så. Mm. Så du har också en miljard högskolepoäng. Ja. För att efter det då, vad händer? Började du jobba någonting inom livsmedelsindustrin? Jag började jobba som nutritionist i samband med att jag gick ut. Jag blev headhuntad av nepotiska skäl, kan man väl säga, till en Storstockholms kommun, och jobbade där i flera år som nutritionist. Och när jag hade gjort det så insåg jag att det här kan jag göra minst lika bra på egen hand. Så att jag gjorde det och startade mitt eget bolag och trappade ner min anställning allt eftersom, tills jag kände att det bar sig. Och allt eftersom så insåg jag att jag kan ju inte stoltsera med att vara företagare per se, utan jag kan ju nutrition hyfsat. Och då insåg jag att jag måste ha någon annan pusselbit här. Och av en händelse så råkar vi ha en god vän i bekantskapskretsen som precis hade gått en MBA-utbildning på Stockholms Handelshögskolan i Stockholm. Och jag tog inte många dagar på mig att bestämma mig för att jag skulle gå den. Så att på den vägen. Så jag kompletterade då, som du sa inledningsvis där, med businessperspektivet. Och där kom jag också in på det här med hållbarhetsfrågor som alltid har legat mig varmt om hjärtat. Men jag har inte haft någon ram för det. Och här insåg jag att hållbarhet måste vara lönsamt för att det ska vara ett naturligt incitament för ett bolag. Vilket som helst, inte minst inom livsmedelsbranschen, att hålla på med det. Så är det inte lönsamt, så är det väldigt svårt att få till hållbarhetsfrågan. Och med lönsamhet så menar jag dels i finansiella tal, men sen naturligtvis är ju själva PR-värdet utav att vara hållbart som företag också väldigt viktigt, självklart. Men det ska gå att räkna hem i kronor och ören någorlunda, så att man vet på ungefär hur många nollor åtminstone som en insats ger tillbaka eller sparar eller så. Spännande. Jag har en fråga tillbaka. När du jobbar på kommunen, vad innebär yrket, bara så att man får en bild av det? Ja, när jag jobbade så var det en insats inom det som då hette storstadssatsningen, som var den här miljardsatsningen från regeringen, där de strödde pengar över kommunerna för att de skulle få satsa på olika saker som de tyckte var intressanta för respektive kommun. Och i den kommunen så hade man bestämt sig för att man ville satsa på hälsa. Och det var i det sammanhanget som jag kom in då. Så att min roll där, det var faktiskt att hålla mycket föreläsningar. Till och med hålla konsultationer för privatpersoner. Det gör jag inte längre sedan många år tillbaka. Men det var så min karriär började. Att jag kom i kontakt med mycket privatpersoner som kom och frågade hur mycket av ritten och datten ska jag äta för att? Och så var det olika frågeställningar inom hälsa. Då. Gå ner i vikt eller hantera sin diabetes eller vad det nu var för någonting. Öka sin prestation inom idrott. Okay. Fortfarande på den tiden då man liksom, det var ju väldigt mycket tallriksmodellen som gällde. Nu är det lite diffus med den grejen. Det är så mycket saker som händer runt omkring. Jag skulle nog vilja påstå att det nog inte var bara tallriksmodellen då heller. Jag
ser med ett kärleksfullt historiskt öga, höll jag på att säga, på tallriksmodellen, och jag tycker att den fyller sin funktion på många sätt fortfarande än idag, men redan då så var det ju väldigt diversifierad bild som vi hade kring hur man ska och kanske inte ska äta och så, så att vi har nog aldrig varit styrda utav det, och när jag säger vi så menar jag vi som liksom jobbar professionellt med kostfrågor på det sättet. Det kan vara en bra pedagogisk bild för den som absolut inte har en aning om hur man ska äta, men det finns ju så många variationer. Mm. Så att jag tycker inte att i ett vetenskapligt perspektiv så har nog inte tallriksmodellen speciellt mycket att göra, menar jag. Nej, utan nej, det kanske är andra saker som man tittar hellre på. Mm. Men absolut, ska vi lära barn vad som gärna får ligga på tallriken, så varför inte ha en liten tallriksbild? Så. Sen så finns det många utmaningar med den bilden också, att den inte är tredimensionell till exempel och sådär. Men din väg då, en av anledningarna till att du sitter här idag, det är ju för att du har ju varit verksam inom träningsbranschen länge. Ja. Och första gången jag kom i kontakt med dig, det var ju i samband med att du var lärare på SAFE, just det, Scandinavian Academy of Fitness Education. Mm. Jag gick en utbildning och du var min lärare just i kost, just det, inom kost. Hur ser den så att säga vägen in i liksom träningsbranschen, från att ha jobbat kommunalt och sen så i eget företag och sen så liksom då någonstans, om det blir rätt kronologiskt vet jag inte, men in i träningsbranschen? För mig så var det ju kanske styrkelyft då som var insteget in i själva idrottsvärlden som professionell inom kost- och näringsfrågor. Mm. Så att jag började få uppdrag inte minst från RF och som du säger, och SAFE och så. Och därifrån så snurrade det på, som det brukar heta, med olika uppdrag som var idrottsprofilerade, och olika tidningar hörde av sig och sådana saker. Mm. Så att jag var väl alltid väldigt intresserad, och är, herregud, har alltid varit väldigt intresserad av just idrottsnutrition. Just för att veta, okej, hur ska jag äta för att prestera så bra jag kan? Och det är ju någonting som många är, det behöver ju inte vara aktiva atleter som är intresserade av det, utan det är ju, tror jag, alla som någonsin har satt sin fot i en gympadoja är väl intresserade av att veta hur man kan förbättra sina träningseffekter av att äta på ett visst sätt. Mm. Och sen så kan jag väl någonstans inom mig tycka att ibland så går det lite grann till överdrift, att alla behöver inte vara på milligrammet insatt i hur mycket protein de ska äta för att de har gått en lunchpromenad den dagen. Men det är väl bra att intresset finns. Så det var väl så det började för min del, och fick väl större ansvar också för kostutbildningar och så. Och både i egen regi, men även inom ramen för, inte minst då SAFE, och sen även andra organisationer som finns på marknaden då. Och idag så jobbar du som lärare på Sports Club Education, eller? Mm, det gör jag. Så att vägen dit har varit lång och krokig och jättespännande. Mm. Så jag är involverad i deras PT-utbildning. Vi har konstruerat en kostrådgivarutbildning tillsammans som vi siktar på ska komma online det här året, för att man ska kunna sitta i Arvidsjaur och ta den här, spännande, om man skulle vilja det. Eller det på Maldiverna. Schysst. Ja, träningsfilosofi funderar jag på. Är det fortfarande tunga lyft som gäller mestadels? Ja. Hur ofta tränar du? Tungt. Hur ofta hinner du träna? Eller tränar du? Tar du dig tid att träna? Alltså jag bor 3 minuters promenadväg från gymmet, så jag har aldrig någon ursäkt för att inte gå till gymmet. Men ibland så behöver jag prioritera sömn, så då gör jag det. Ja. Men min ambition är att komma iväg så pass mycket att jag känner att jag fortfarande är så stark som jag vill vara. Så att är jag på gymmet i 20 minuter så är det. Och är jag på gymmet i en timme så är det. Och ibland så kan jag till och med jacka ut en och en halv timme. Ja. Men det spelar kanske inte så jättestor roll hur lång tid jag är där nu. Mm. Det gjorde det förut, för jag körde så pass annorlunda då. Mm. Men nu behöver jag inte den återhämtningen som jag gjorde när jag var tävlingsaktiv. Så att jag kan göra ett superbra benpass på en halvtimme. Mm. Och hade jag sagt det för 10 år sedan, hade jag skrattat åt mig själv. Men det går. Ja. Det går. Inte om man ska tävla. Nej. Då kanske det inte går. Men för att hålla sig på den nivån som jag vill vara, så går det. Jag förstår den här beskrivningen som du har i liksom din träningsfilosofi. Det är att jag vill känna mig stark. Ja. Det här att känna sig... Ja, men man känner det i kroppen. Yes. Det ska kännas som att man går omkring med ett bälte runt bålen hela tiden. Skön beskrivning. Härligt. Ja. Det är sådana man går runt. Jag vet inte om ni känner Henrik Pettersson. Som var på, så att, nej, men han är också så här, han ser ut som lite Karl-Alfred-figur.
Alltså man vill inte gå in i honom. Man vet att man kommer, göra om. Man ser ja. Här kommer jag och mina biceps. Ja. Så kan ni släppa in tre till. Ja, men såhär. Nej, jag går inte in i den här människan. För nej. Det kommer göra ont. Ja, härligt. Ja, ja men härligt. Vi har ju en massa frågor. Har du någon inledande för att komma in i liksom? Ja, alltså jag är ju väldigt väldigt intresserad av det här som jag menar du jobbar ju med hållbarhetsfrågor och det hållbarhetsfrågor kring kost handlar ju väldigt mycket om protein. Och vi pratar ju jättemycket om att proteinproduktion är skadlig för miljön på grund av att vi föder upp djur på felaktigt sätt och så vidare. Och jag vet att du har skrivit en hel del om insektsprotein och jag vet att för kanske 2 år sedan så var det ganska hett ämne bland media i allmänhet att skriva just om insektsprotein för då prövade man på flera olika håll runt om i världen huruvida det skulle bli godkänt eller inte. Och nu fick vi veta förra året, alltså 2017 då, att det inte är godkänt i Sverige. Och sen så vet inte jag så mycket mer, men jag är väldigt intresserad av det här med insektsprotein. Jag och Brian har ju diskuterat det här och i vissa delar av världen är ju inte det här en grej, för att där är det ju naturligt. Men jag vet att i USA så har man ju väldigt mycket, man använder väldigt mycket syrsor, man föder upp dem och så använder man proteinet i bars, alltså sådana här bar som säljs men vad ska vi börja? Insektsprotein, det är ju ganska liksom laddat ämne. Så här, ska jag äta insekter? Gud vad äckligt och så vidare. Men hur vanligt är det liksom ut i världen om vi börjar där? En tredjedel av oss äter insekter varje dag. 2 miljarder människor har insekter som stapelvara. Ja, du ser. Nej, men jag noterade att det här har blossat upp. Jag är ju född i Zambia. Liksom, och vi flyttade ju till Sverige när jag var 5. Och liksom, så när det här bara, men insektsprotein som en grej. Men det där är ju vardag. Så att de skulle skratta åt den här diskussionen. Så att det var lite intressant. Det är så gammalt. Så, sen har jag ju blivit van såklart med vår västerländska mat. Så för mig så är det ju en konstig grej. Men jag vet ju den världen också. Där är ju liksom inte ens en diskussion. Nej. Utan det handlar ju om att... Ja, men de har ju inte en massa kor och grisar och grejer som de kan slakta varje dag. Så, att, så enkelt är det. Mm. Men det här fokuset på, för det har ju med hållbarhet som Norberto nämnde, har vi ett hållbarhetsproblem generellt sett, liksom om vi börjar på makronivå? Ja, men precis. Ja, det är väl ingen som kan sticka under stol med att vi har ett hållbarhetsproblem i dagsläget. Vi har ju ett antal jordglober kort, är vi ju, om vi ska titta på hur vi producerar livsmedel idag. Man kan ju dra några siffror. Vi slänger det mellan 30% och 40% av all mat vi producerar. Det är alltså 1,3 miljarder ton helt felfri mat varje år globalt som vi slänger. I Sverige är vi uppe på 400 miljoner ton om man bara räknar på Jordbruksverkets siffror, det vill säga det som blir kvar på fälten. Holy det innefattar inte det som vi slänger hemma på tallriken, så det är mer. Sen så har vi då 100 miljoner ton i Europa, alltså i EU, som vi slänger. Så att totalt i alltihopa då, så krävs det en yta som är lika stor som Kina varje år för att odla vårt matsvinn. Oj. Så svar på den frågan är ja, vi har ett resursproblem. Men beror på en ineffektivitet? Jag tänker så här att man, men jag går till mig själv då, att man ändå i slutet av dagen, slutet av veckan så slänger man ju vissa grejer som har hunnit gå ut eller liksom man köpte på sig det för att man just då kände det, men sen har de där tomaterna liksom säckat ihop. Vad är liksom kärnan i det här överproduktionen då? För att vi uppenbarligen konsumerar mer än vad vi gör av med. Dels är det en kompetensfråga tror jag naturligtvis. Nu har vi i dagsläget, åtminstone i Sverige och naturligtvis i EU, har vi också en väldigt hög nivå på liksom, jordbrukskompetens och så naturligtvis. Det är inte det jag säger, men det finns sätt vad man kan tweaka processerna på, självklart. Så att jordbruket och tillverkningen och produktionen av livsmedel är ju en aspekt på det hela. Men en annan aspekt är den
ekonomiska biten naturligtvis, att vi vill hålla uppe priserna. Det är väl mer på världspolitiknivå vi pratar då naturligtvis, att man dumpar mat för att hålla priserna uppe, vilket är helt galet naturligtvis. Men så ser det ut idag. Och på individnivå då, hemma på kammaren, vad vi kan göra, där är då naturligtvis som du säger, att tänka till kring hur man kan minska sitt eget matsvinn. Och vi kan ju göra väldigt mycket för att åstadkomma det naturligtvis. Så det här med att bäst före datum ska få diktera när vi ska slänga mjölken eller brödet eller vad det kan vara för någonting, det är ju helt orimligt idag. Jag blir galen på det. Sänk temperaturen i kylskåpen lite grann istället. Ja. Så håller allting mycket, mycket längre. Och smaka och lukta och alltihop det här som vi alltid hör, men tillämpa det och släng inte mat i onödan. Men har vi liksom tappat, i och med att vi har ett överflöd egentligen, vi har ju en överflödig tillgång av livsmedel idag. Och det bidrar ju till självklart att vi är mer benägna att kasta, för jag kan ju bara gå till affären och köpa nytt liksom. Och dessutom så har vi ju ganska gott ställt i Sverige, vilket gör att det kommer nytt. Det bara kastas och kommer det nytt. Men vi har ju förlorat, dels har vi förlorat känslan för och kunskapen kring hur mat faktiskt kommer till. Mm. Hur det odlas och hur det sköts om alla djur och så vidare. Men sen också hur vi faktiskt förvarar mat. För att det är ju också en sån här grej. Jag blir ju galen hemma när någon ställer bananer tillsammans med äpplena. För det är ingen som förstår att bananerna blir dåliga. Och så säger de så här, men vadå, det gör de inte alls. Jo, det gör de. Men du kan ställa äpplena bananer tillsammans med... Bananer är klimakteriska frukter, får du säga då till vederbörande. Ja! Klimakteriska? Vad innebär det? Ja. Det innebär att de frisätter hormoner som gör att de mognar samtidigt. Och det är också någonting som andra frukter reagerar på. Tomater är likadana, så att tomater och banan ska man inte ha tillsammans med andra frukter, för då blir de dåliga ganska snabbt. Men däremot äpplen och potatis hjälper varandra, är det inte så? Eller har jag fått fel du då? Kan ha helt rätt i det, jag är inte tillräckligt insatt för att svara på det just den biten. Jag kommer bara ihåg det min fantastiska biologilärare på gymnasiet, för att återkoppla till henne, berättade och det var bland annat detta, och det har fastnat någonstans. Så vill man se till att avokado mognar lite snabbare, så kan man lägga den i samma påse som en banan eller en tomat. Det är så det är. Men då har jag fått svar på det. Fasiken, vad skönt. Ja, men vad bra. För att, precis. Och det är ju det här, vi har tappat så mycket kunskap. Ska vi be folk liksom gå tillbaka till att leva i bondesamhället? Vad är det vi behöver göra? Vi behöver utveckla teknologin. Det är därför vi pratar om agtech och foodtech idag. Allting ska ju ha liksom, suffixet tech idag. Så att Agfo har vi ju från inte minst då LRF nu sida, som har satsat jättemycket på att liksom få ut den här kunskapen kring vad har vi för teknologi inom livsmedelsproduktion och hela den biten som vi kan ta del av. Framförallt kanske på tillverkningssidan, men även vi som konsumenter kan ju vara jätteintresserade av detta. Men foodtech och agtech, vi ska inte tillbaka till stenåldern. Vi ska inte tillbaka till ett jordbrukssamhälle där vi allihopa har en egen lott att odla på, även om man kan göra det för rekreations skull. Men vi är så pass många på jorden, och det är ingen som säger att den här siffran som vi har tagit del av, att vi i år 2050 kommer att vara någonstans mellan 9 och 11 miljarder människor. Det är ingen som säger att det kommer vara peak. Nej. Utan det kanske kommer fortsätta. Då kan inte alla ha en varsin lott att boda på. Nej. Förmodligen. Utan då måste vi ju ha detta storskaligt. Så det vi istället måste göra är att titta, rent teknologiskt, hur kan vi göra för att dels öka produktionen, men också minska matsvinnet, men också titta på det som då snyggt brukar förkortas med IPM, som står för Integrated Pest Management. Det vill säga, hur jobbar vi mer i samklang med naturen? Det finns jättemånga bra klassiska exempel på hur man släpper ut nyckelpigor för att äta upp bladlöss. Så att man skyddar naturen med hjälp av naturen. Så det kallas för IPM. Och så kan man ifrågasätta om det verkligen ska heta pestmanagement. För då tycker ju folk att det låter konstigt och giftigt. Sådär. Men det handlar bara om att man är i samklang med naturen. Odlar mer. Men lite grann som att gå tillbaka till att liksom, skaffa hundar för att skydda fårflocken från vargen. Lite så. Jajamensan. Så ska vi mer högteknologiska ska vi bli. Just det. Och vad pratar vi om för teknologi? En teknologi som jag bara älskar i sammanhanget, som jag inte kan redogöra för i detalj, men som jag är jätteintresserad av just nu och som jag läser mycket om och lyssnar mycket om, det är blockchain. För den teknologin är ju, tror jag, en nyckel in att dels öka transparensen, men sen också få koll på, men vad är det för livsmedel vi producerar? Vem är det som har producerat den här?
har den personen som har producerat mina bönor eller mina linser eller min kakao fått rimligt betalt till exempel? Hur ser det ut hela vägen från dess att man har sått grödan tills den hamnar hemma hos mig? Och blockchain, för den som aldrig har satt sig in i den biten, kan ju börja och läsa om kryptovaluta. För att där har vi ju den finansiella applikationen på blockchain. Och det här är så spännande. Mm. Och vi kan tillämpa detta inom livsmedelsindustrin också. Och det har vi börjat göra. Axfood gick nyligen ut och sa att de kommer tillämpa blockchain-teknologin på fruktdisken till exempel. Hela Walmart kommer att hänga upp sin verksamhet på blockchain. Så att man ska dels öka transparensen för oss som konsumenter. Men sen också för deras skull få veta, okej, men vad är det som går in och ut här ur våra värdekedjor och så vidare. Så att det finns otroligt mycket. Så det är en ja. Teknologi som jag tror på stenhårt. För det här är ju jäkligt intressant. För när vi pratar teknologi i vanliga fall så tror vi liksom att det är robotar, datorer, alltså den typen av alltså elektronik. En arm hämtar ett frö. Nej, men precis. Här pratar vi om metoder som är de nya teknologierna för hur man gör saker och ting egentligen som är liksom teknologin. Ja, alltså det finns ju naturligtvis utvecklingar där också. Jag ska verkligen inte ge sken av att jag ska kunna redogöra för jordbruksteknologi. Nej, men vi pratar om jordbruket till exempel och så. Men det är klart att det finns otroligt mycket spännande framsteg att göra där. Och där kommer jag också in på det som är min hjärtefråga. Det vill säga, vi måste göra hållbarhet lönsamt. Okej, ska vi liksom gödsla obegränsat på jordarna? Nej, det kanske vi inte ska göra. För då blir det en övergödningsproblematik i slutändan. Vilket vi har sett på flera ställen naturligtvis. Ska vi överflöda fälten med vatten? Eller ska vi ge rötterna exakt så mycket vatten som de behöver där och då? Svaret på det är ju drop irrigation då naturligtvis. Droppbevattning. Att man gräver ner bevattningsrören i jorden och så droppar de och utsöndrar till rötterna direkt. Så att inte man får den här avdunstningsproblematiken. Man får sparar otroligt mycket vatten. Det är på det sättet bland annat som mandelproduktionen har överlevt torkan i stort sett. Inte bara att man har annekterat ny mark för produktion av mandel, utan också för att man tänker till kring okej, vi har så här mycket vatten, vad kan vi göra med det? Så det finns mängder av exempel på detta och det måste vara lönsamt. Vi pratade ju, jag började initialt med insektsprotein, men och det dog. Det är jag som skenar iväg. Jag har en absolut men, inte. Men det går hand i hand med detta faktiskt. Ja, jag kan inte, alltså grejen är så här att jag vet ju, jag har sett både artiklar och som jag läst och så vidare. Där man har farmar med syrsor och liksom insekter. Men det är ju ett känsligt ämne för många människor, liksom. Framförallt här i västvärlden. Asien, Afrika, mindre. Men hur kommer det att se ut? Och hur kan det bidra till en bättre värld? Att vi äter mer insekter, om vi bara hårdrar det på det sättet? Jag tänker mig så här att vi har en extrem produktion idag av kött. Jag är själv inte vegetarian, jag förespråkar inte att alla måste bli vegetarianer och absolut inte veganer. Men det är klart att det finns många, inte minst om miljö och mässiga aspekter på vegetarianism som kanske ger ett bättre resultat än att äta stora, stora mängder av kött. Och det är ju inte kontroversiellt att säga det idag. Nej. Så att, men vi kanske inte ska begära folk att de fullständigt ska byta kost. Så då tänker jag så här, okej, varifrån kan vi få proteinlivsmedlet kött om man inte ska gurka upp en massa kor och svin och sådär. Och då är det ju naturligtvis nära till hands att tänka sig insekter. Varför? Jo, de är resurssnåla. Det kommer att bli väldigt billigt att framställa insekter. De har en generationstid på en bråkdel av vad en ko eller en gris eller så har. Dessutom så kan de ju leva på väldigt resursvänliga eller resurssparande produkter. Man pratar till och med om att man kan livnära dem på
organiska, vad heter det, side streams, det vill just säga att man kan egentligen ge några restprodukter från jordbruksindustrin, strån som vi inte använder till någonting annat till exempel eller så. Det finns till och med försök där man odlar upp dem på avloppsslam. Det är väl ingen som vill äta en syrsa som har ätit avloppsslam, men det jag menar är att det går. De kan tillgodogöra sig i stort sett vad som helst. De är som en get fast i insektsform. Man kan ge en get tidningar och den producerar inte så mycket mjölk, men den överlever. Det var så man gjorde under finska vinterkriget till exempel. Mm. Så att insekterna är våra nya jätter, kan man säga i det här fallet. De kan leva på i stort sett vad som helst. Och de har en väldigt, väldigt fin näringsprofil. De är energisnåla. Det beror lite grann på vilket stadium man tar dem i och vilka insektsarter vi pratar om. Ja, vi pratar liksom om 1900 idag identifierade matinsekter som vi känner till. Men vi har en handfull som jag tror att vi kommer se mer utav i västvärlden, inte minst då bambulärv. Vi har syrsa naturligtvis som vi redan har pratat om, men även silkeslarv och vi har inte minst de här gulmjölbaggslarv. Det finns några till som vi kommer att se mer utav för att de är så pass enkla att hantera och sådär. Så att, och jag tror framgent också, för att bara sticka in en passus, att vi kommer nog att få se motsvarande insektsveterinärer, tror jag, så småningom. Det finns redan i dagsläget. Ja, hur ska man sköta sin farm? Right. Ja, oj då, när syrsorna dog, vad gjorde jag för fel? Ja, du kombinerade dem inte, du ska ha flera arter. Aha, okej. Okay. Den här syrsan ser inte ut att må så bra. Finns det någon risk med den? Vad ska jag göra med den? Liksom? Kanske inte just den, att man opererar den, men man kan se... Så att det finns otroligt mycket entreprenörskap att jacka ur här, och det finns redan sådana i USA, sådana här insektsentreprenörer där man då kan... Coolt. Ja. Men hur ska man då paketera den här maten för att den liksom ska passa det västerländska? Jag menar, jag tror inte idag att så många skulle liksom ta en kanske tallrik med friterade syrsor och bara, utan att tänka på att det är en syrsa. Hur kommer den här maten se ut? Liksom? Vad tror du? Ja, det kommer inte vara en spetsad syrsa eller en spetsad korpion som vi alltid får se i alla artiklar i tidningen och på tv och vad det nu kan vara. Någon som provokativt stoppar en äcklig insekt i munnen. Det ser inte ut så. Och jag begriper inte varför man ska ge en sån bild av entomofagi, alltså att äta matinsekter, eftersom det inte är så vi profilerar någon annan mat. Jag menar, ta korv, vad är det? Mm. Ja, det är tryne och det är hjärta och det är lungor och det är svans och det är bakhals. Alltså, det är ju ingredienser i korv som vi kanske inte en efter en skulle rada upp på tallriken och äta, utan det här är en processad produkt. Mm. Och så tror jag att vi kommer att se matinsekter också, som köttbullar, som korv, som hamburgare, som färs. Det är pulver helt enkelt. Liksom. Ja, mjöl. Om det är pulver så blir det ett mjöl, absolut. Mm. Men även som helfabrikat, tror jag. Mm. Där vi då blandar ut det med kött eller bönor till exempel. Eller om man då ser det som larvbullar, om man ska skoja till det lite grann. Varför har Sverige sagt nej nu då? Det är för att Livsmedelsverket i Sverige gör en mer försiktig tolkning utav EU-reglerna än vad många andra inom EU har gjort. Och det är ju med hänvisning till att man anser här att inte vi har tillräcklig kunskap om säkerheten helt enkelt kring insekter. Jag förstår. Där är man försiktig alltså. Man är mycket försiktig i Sverige. För vi har ju pratat protein och vi har ju diskuterat det här proteinhetsen som pågår just nu överallt. Det är ju kaffe som är proteintillsatt. Allt är proteinförstärkt på ett eller annat sätt. Behöver vi det? Alltså jag som nutritionist skulle ju säga att med en fullvärdig varierad kost så behöver vi inga tillskott. Och så får man göra brasklapparna därifrån. Mm. Hur många är det som äter fullvärdigt och bra idag? Mm. Kanske inte så många som vi skulle önska. Hur ser proteinkonsumtionen i Sverige ut idag? Ja, med avseende på det som vi anser att vi behöver för att hålla oss utan risk för brist på protein, så äter vi tillräckligt med protein. Men... samtidigt ska vi också hålla i åtanke att det finns ju många av oss som tränar ganska hårt. Mm. Dessutom så har vi många äldre idag som faktiskt äter för lite protein. Och det är klart att i de sammanhangen och många andra också så kan vi ju naturligtvis plocka in diskussionen kring det här med tillskott av protein, proteinberikade livsmedel. Eftersom det uppenbarligen finns målgrupper som dels behöver det, men också ur ett marknadsperspektiv vill ha det, och det är bra för marknaden och de bolag som håller på med protein. Mm. Så att det finns ju inget inneboende fel med att äta protein under förutsättning att prata bara näringsfysiologi för friska vuxna människor. Jag förstår. Men det är klart att äter man redan
300 gram kött per dag och äter massor med mjölk och äggprodukter och bönor, ärter, linser och alltihopa där som innehåller protein, då behövs det ju inte. Nej. Hur mycket protein behöver vi? Om jag ska försöka vara lite mer specifik i min fråga. Du känner mig allt för väl. Ja, nej, men vi pratar, jag väger, men vi säger mellan 75-80 kilo. Mm-hmm. Bara, och jag säger att jag tränar, just nu har jag gått upp igen och tränar kanske 4 gånger i veckan, hyfsat hårt. Mm-hmm. Kontra en person som kanske inte, som är ganska inaktiv. Mm. Hur mycket behöver vi? Jag skulle säga att du ligger väl på ungefär dubbla behovet om du tränar riktigt hårt. Man brukar slänga sig med siffran någonstans mellan 1,5 och 2 gram per kilo kroppsmassa och dag när man ligger i vikt, stabilitet då. Mm. Kanske lite åt det högre spannet om man då är på väg ner i vikt. Det finns till och med studier som visar att det är bättre att ligga på lite mer till och med än 2 gram per kilo kroppsmassa då när man ska gå ner i vikt. I och för sig med ganska begränsad jämförelsegrupp, men ändå. Så att det verkar finnas ett större behov av protein när man går ner i vikt. Mm. Så att det finns ju absolut de som behöver ha en proteinrik källa i maten varje måltid. Medan då andra kanske inte alltid behöver det. Mm. Så att proteinbehovet varierar. Men är du helt stillasittande på andra sidan och inte gör många knop i vardagen heller, då kanske du ligger på ett behov för att inte få brist då återigen på någonstans runt 1,1 till 1,3 kanske, någonstans där. Mm. Och det här protein hänger ju såklart samman med liksom köttproduktion och konsumtion som är mycket i fokus och hänger givetvis samman med insektsproteinet. Men vad är egentligen det stora problemet med köttproduktionen? För man hör det liksom på den nyheter och grejer hit och dit och det är larm om det ena och det andra. Mm. Men liksom, finns det någon så här kärna i köttproblematiken idag? Den största diskussionen som förs idag som kanske inte är så mångfacetterad som är önskvärt på grund av att inte vi har all kunskap än, det är ju att köttproduktion tarvar mer klimatresurser än vad bönor, ärtor, linser och andra proteinrika vegetabilier gör. Så att om vi bara tar en siffra ur luften, om kött kräver någonstans mellan 40 och 60 kilo koldioxid per kilo kött där någonstans, så ligger bönor på en tiondel ungefär utav det. Och det är verkligen nu mellan tummen och pekfingret. Mm. Pratar vi vattenkonsumtion så är det alltså mot en 16 000 liter per kilo kött som vi äter, eller indirekt då. Oj, beroende på var någonstans som man har tillverkat köttet eller fött upp köttet ska jag säga. I Sverige så har vi ju fördelen med att ha väldigt mycket nederbörd, så att i vår del av världen så behöver vi inte bevattna med grundvatten på det här sättet, så den här virtuella siffran utav vattenbehov är lite, den ljuger lite grann för oss som bor i nederbördsrika områden, men ändå då, om man tänker sig att man ska producera i Sydamerika, så kan man tänka sig att där behöver man också bevattna väldigt mycket för att det ska fungera och odla. Sen så en tredje aspekt är ju så självklart då att vi föder upp väldigt mycket djur i dagsläget. Om man tittar globalt sett på soja, vi använder soja i Sverige också, även om inte det är tillnärmelsevis lika mycket som ute i Europa och i USA och så. Men sojaproduktionen är ju i sig en enorm miljöbov, och rent socialt så är det också en bov med tanke på att man då tillskansar sig odlingsmark på kriminella vägar i Sydamerika inte minst och så. Så det är ju väldigt många människor som hamnar i socioekonomisk misär och i våldssituationer på grund av att vi vill ha soja för att odla upp våra nötkreatur och svin och sådär. Mm. Men de flesta tänker jag som är, för de flesta äter ju kött eller liksom i slutändan, men man kanske inte är sugen på att bli vegan eller ens vegetarian. Men vad kan man göra för att liksom bidra till en bättre hållbarhet i hela den här globala köttindustrin? I första hand det som du var inne på först, det vill säga minska matsvinnet. Mm. Om inte du äter upp fettranden på köttet och du inte gnager de sista bitarna utav köttet från benet och så vidare, så kanske någon annan i familjen kan göra det, vad vet jag. Så. Mm. Alternativt att tänka sig för innan man tillagar för stora mängder och får slänga. Kött är ju inte den maten som vi i första hand slänger liksom så, speciellt mycket av, men det förekommer ju självklart. Men om man bara tar matsvinn som allmänt diskussionsämne. Så dels det naturligtvis. Men sen så är det ju så att
Vill man dra ner på sitt köttintag så är det ju otroligt enkelt idag. Man kanske inte i första hand slänger sig över en böngryta eller linsgryta för att man är ovan det. Låt säga att man är det. Men det finns ju väldigt bra ersättningsprodukter. Det finns olika färser. Det finns här, Omf är ju en. Jag är inte sponsor av dem så jag får säga dem om jag vill. men de är väldigt populära. Sen har vi ju naturligtvis sojafärs av olika slag. Där vi har tofu och allt möjligt som man liksom åtminstone kan efterlikna den här köttliknande konsistensen och kanske smaken som vi som är lite mer karnivorer av oss gärna vill ha på tallriken och så. Men sen också att successivt och kanske titta sig runt omkring på vegetabilier som ändå är väldigt proteinrika om det är just proteinet som man är ute efter. Så i dagsläget är det ju inte svårt, menar jag i alla fall, som näringsfysiolog att hitta vare sig produkter som är lite mer åt flexitarianhållet om man ska slänga sig med en sån term eller då till och med rena vegetariska produkter om man skulle önska så. Men vi måste ändå ha missgynnats av den rådande trenden i alla fall i västvärlden, mycket bacon, kött, protein. Och när vi ändå pratar protein så tror jag att de flesta tänker i första läget, om inte ägg då, så tänker man ju rött kött eller så. Det är det första som kommer upp i skallen på folk. Så att det måste ju ha gjort ganska illa just ur hållbarhetsaspekten. Du menar att vi ökar vår köttkonsumtion, att det är dåligt ur ett miljöperspektiv? Ja, men det är klart att det är. Det är klart att det är. Det som är intressant i det här, det är att alla konglomerat som har någon sorts anglosaxisk hemma, visst får ju någonting med big framför sig. Det finns ju big pharma, det finns big allt möjligt. Big meat i USA. De har börjat köpa insektsstartups. Det ska bli mycket spännande att se när motsvarande i Sverige gör det. Just. Svenskt kött. När kommer vi se de första liksom sish-farmarna som ägs av de stora köttföretagen i Sverige? Jag tror att vi kommer dit så småningom. För det är en business opportunity. Och där får man inte, det finns liksom inget självändamål vid att bara hålla sig fast vid köttkonsumtion. Sen ska vi komma ihåg att kött- och mjölkkonsumtion i Sverige hänger ihop. De går hand i hand i Sverige. Eftersom kalvarna från mjölkkorna går ju till köttproduktion. Om jag får förenkla det här oerhört. Mm. Så att dricker vi mjölk så understöder vi ju indirekt köttproduktionen i Sverige. Och tack vare att vi har ett beteskrav i Sverige på mellan, om det är 60 och 90 dagar, om inte jag fullständigt misstar mig, beroende på var i Sverige man bor, så bidrar vi också till det här med öppna landskap. Och är man något insatt i biologi så förstår man att det här är oerhört viktigt för att vi ska kunna odla i Sverige. För att insekter ska pollinera och de ska ha en viss biotop som ser ut på ett visst sätt. Så att korna i Sverige som ingår i mjölk- och produktionen, de är oerhört viktiga för att hålla pollineringen uppe och öppna landskap med allt vad det här betyder. Och så kan man ju nämna rekreationsvärdet av ett öppet landskap och sådana där saker. Det kan man ju tycka är också värdefullt. Men rent överlevnadsmässigt, rent evolutionärt, så är det oerhört viktigt att ha de här betande djuren i Sverige. Och det skulle vi inte ha lika lättvindigt om vi då la ner mjölk- och köttproduktionen imorgon. Så. Spännande. Tänkte börja med ekologiskt. Det är ju otroligt på tapeten nu. Jag märker ju själv personligen att jag gör ju vissa val, särskilt på liksom färska grejer. Det tenderar till att bli mer ekologiskt. Men det är ju intressant om det är mer socialt, community, att man är en viss typ av människa. Eller är det bättre med ekologiskt än något annat liksom som är hyfsat närproducerat i Sverige åtminstone? Hur ligger det till? Först och främst skulle jag säga att pratar vi närproducerat så är det inte samma sak som ekologiskt. Det finns ju ekologiska utländska produkter som importeras till Sverige. Så att vi kanske inte riktigt ska sätta lika med tecken mellan de två. Men jag förstår vad du är ute efter, att det ska liksom kännas tryggt. Liksom. Vi har ju en väldigt hög livsmedelssäkerhet i Sverige, vilket vi ska vara glada för. Så att är det svenska råvaror så kan vi också vara väldigt trygga med att inte det finns salmonella i ägg till exempel och sådana saker. Det har man ju till mig i Danmark. Man behöver ju inte kliva många steg ut i Östersjön för att det ska bli ett problem med salmonella i ägg till exempel. Det har vi inte i Sverige. Men rent hälsomässigt,
är den mest vetenskapligt korrekta responsen på det är vet inte. Mm. Vi vet inte idag om det är mer hälsosamt att äta motsvarande kravmärkt än icke-kravmärkt. Om jag får gissa, och nu är det här en kvalificerad gissning från mig som jag kanske får revidera när studierna kommer, men man tittar ju idag på vad en eventuell cocktail av bekämpningsmedel gör med hälsan. Mm. Eftersom vi ju faktiskt inte utsätts för ett bekämpningsmedel under en livstid, utan det är ju en rad olika bekämpningsmedel som finns i restmängder men ändå i maten som vi äter. Så där tittar man ju i dagsläget på hur det skulle kunna tänkas inverka på hälsan. Och det finns ju mätningar som visar att går man över på kravmärkta produkter så minskar man förekomsten av vissa bekämpningsmedel. Det man då kanske har glömt bort lite grann är att det förekommer bekämpningsmedel även inom eko eller då krav i det här fallet, då, kravproduktion som kanske heller inte är speciellt bra. Så att vi får inte tro att eko eller krav är lika med fritt från bekämpningsmedel, men det kanske blir en åtminstone lägre påverkan på miljön till exempel. Och man kan tänka sig då, nu är det jag som kvalificerat gissar igen, att det finns fördelar rent hälsomässigt med det. Men i dagsläget så har jag inga studier som visar att det skulle kunna vara så att gräva fram, utan det är bara en tanke jag har att det är nog bättre att äta en tomat som inte är besprutad än att äta en som är besprutad. Sen är det frågan om vad gör det här på hälsonivå under en hel livstid? Har ingen aning. Nej. Pågår det sådana studier just nu som du vet om? För att de tar ju väldigt, väldigt lång tid, ja, de här studierna. De måste ju göras över tid, och det är extremt svårt att göra sådana studier. Ja, man får ju inte göra, man får göra observationsstudier, men man får inte göra kliniska studier. Det vill säga, vi får inte ta oss tre i den här studion och mata oss med bekämpningsmedel under den här livstiden. Det får vi ju inte göra, utan då får vi ju återgå till djurstudier. Och då kommer problemet att de inte metaboliserar bekämpningsmedel som vi gör många gånger. Och sen också naturligtvis att man testar ett bekämpningsmedel i taget ofta. Men observationsstudier pågår i dagsläget. Och om inte jag misstar mig fullständigt så ligger det på Livsmedelsverkets bord just nu att sammanställa information just om detta. För att vi ska kunna ta ställning till om vi behöver revidera regelverket kring bekämpningsmedel till exempel. Mm. För det kommer ju ut sådana här larmrapporter dit som tätt ju. Det var inte så länge sedan som vi hade om ris, arsenik. Ja, just det. Innan alla fattade att det är arsenik i ris. Ja, precis. Och i många andra grödor, ja, nota bene, exakt, eller hur? Ja, exakt. Och det var ju frågan om mängderna som, ja, och så vidare, vilket det alltid är. Mm. Det är ju liksom frågan om hur mycket det är i olika livsmedel. Mm. Men också bekämpningsmedel. Jag såg för, var det 2 år sedan sådär, som det gick en tv-dokumentär om en familj som utsattes då för, det var väl kravmärkt ekologiskt eller icke-kravmärkt ekologiskt. Det kan vara Coops reklamfilm som det här kan vara det. Ja, det kan det vara också. Man mätte dem under en tid, under, jag kommer inte ihåg hur många veckor det var, och sen så tittar man på liksom värdena i deras kroppar, hur vidare de ställer med det. Men det var ingen som pratade heller så mycket om liksom värdena från början och hur pass skadliga de var. Vilket gör att människor blir ju skrämda liksom. Exakt. Vi blir ju extremt skrämda hela tiden, och vi ska sluta äta där och vi ska sluta äta där på grund av att det är farligt och någon kommer på någonting, och det ser vi ju hela tiden. Hur kan vi, alltså vi pratade lite grann med Jakob också om det här med att liksom granska källorna. Ja. Och hur, good old då. Ja. Och hur gör vi det på bästa sätt? Alltså vi som konsumenter som inte har den kunskapen som du har i det här fallet, hur kan vi vara säkra på att det vi äter är schysst, okej och bättre än någonting annat? Jag skulle säga så här, att återigen så skulle jag vilja hänvisa till att vi i Sverige har en väldigt hög livsmedelssäkerhet. Ja. Inte bara för produkter som vi odlar inom Sverige och tar fram inom Sverige, utan också tack vare att vi har prover som tas på importerade livsmedel. Och det är ju mycket tack vare ska jag säga Livsmedelsverket och även då branschorganisationen Livsmedelsföretagen som vi har en så pass hög säkerhet skulle jag säga. Mm. Så att vi ska vara väldigt, väldigt glada för att vi har dels en myndighet men också en branschorganisation som håller fanan högt så att säga där. Så att jag skulle som konsument inte vara orolig för om jag bara äter icke-krav så att säga. Det skulle jag inte vara i dagsläget. Så att där kan vi, tycker jag i alla fall, vara trygga. Sen så kanske vi
inte alltid ska kasta oss över ett parti nötter som säljs på en obskyr liten butik någonstans som man kanske kan tänka sig inte har passerat någons ögat riktigt, utan det förekommer ju fusk och det förekommer misstag, herregud också naturligtvis, men generellt sett skulle jag säga att vi har en väldigt hög livsmedelssäkerhet i Sverige. Men det är klart att vill man sätta sig in ännu mer kring vad det här, vad livsmedelssäkerhet är och vill lära sig mer kring detta, då finns det ju väldigt mycket bra information att hämta, dels från Livsmedelsverkets hemsida, även från Jordbruksverkets hemsida. Pratar vi om den privata sfären, ni nämnde precis Jakob, som jag håller mycket, mycket högt i de här frågorna naturligtvis också. Man kan gärna gå in och läsa vad han skriver, för att jag skulle vilja påstå att man behöver inte korrläsa honom, utan det som står på hans sidor är väldigt, väldigt sannolikt sant. Så att där skulle jag, och det finns många andra som är väldigt duktiga också. Ja, men det är bra. Det tål att upprepas. Absolut. För att det är som sagt mycket budskap som kommer från shady parts. Yes. Ja, om vi snävar ner oss till träningsbranschen som jag har märkt nu, så har ju det här med kost och DNA-analyser av olika slag poppat upp som en grej. Är det bättre, får du en mer tillförlitlig rapport än om du går till någon kostrådgivare eller nutritionist liksom, som ger sina råd utifrån sin kunskap och att intervjua dig liksom, i en diskussion? Är det bättre med de här DNA-analyserna eller finns det tveksamheter kring det? Ja, på den senare. Mm. Det finns stora tveksamheter kring detta. Som på många olika håll när det gäller livsmedel och kosttillskott och dieter och sådana saker. Så om man ska uttrycka det brutalt och uppriktigt så ligger ju företagen ofta långt före forskningen. Det var såg när du började ställa frågan och rätta upp sig i stolen lite så här. Ja men det är bra. Ja, men för jag tänker, det här är otroligt intressant. Psykologiskt kan jag ju förstå det. Man tänker, ja men någon topsar en i munnen, det skickas till ett labb och får reda på exakt vilka mineraler, vilka livsmedel ska hålla mig ifrån och så vidare och så vidare. Det, rent mentalt så låter det här, ja men it makes sense, att här får man ju verkligen min DNA-profil. Men du menar kanske någonstans där att nej, men så vi har inte hunnit så inte. Långt. Nej. Vi har inte hunnit så långt. Vi har inga standardvärden för det, skulle jag säga. Vad ska man jämföra med? Du har värde X, jag har värde Y. Vad betyder det? Men det är lite grann som vi var inne på tidigare, att vi har tappat lite grann kunskapen kring hur vi förvarar mat. Det pratade vi om tidigare. Lite grann, har vi också förlorat lite grann känslan för vad jag behöver själv. Där kroppen är ju väldigt smart på det sättet att den faktiskt talar om lite grann vad man behöver. Får jag tillåta mig att protestera? Ja. Kärleksfullt. Ja, men det får du jättegärna göra, för jag har fått för mig det. För, I know, haven't we all? Det är en sån romantisk, härlig känsla av att ja, men en frisk kropp talar om för mig vad jag behöver. Nej, det gör den inte. Fan också. I så fall skulle jag konstant ha brist på choklad. Nej, men jag tänker mig så här. Nu har ju jag det, men, alltså, men alla andra har ju inte det. Så nej, kroppen talar inte om för oss vad vi behöver. Den kan tala om för oss de basala grejerna. När vi är törstiga, när vi är hungriga. Så det kan vi helt ta bort. Så det här grejen med att om jag är så här, känner mig lite dålig i magen så, där, så känner jag, nej men då vill jag bara äta yoghurt. Jag är inte sugen på något annat. Det är bara jag själv. Det är inte för att kroppen signalerar om att du har brist på någonting som finns i yoghurt. Utan det är någonting annat. Fan också. Ja, och klassiken är väl... Åh, vad man brukar säga, att man blir så sugen på... Ja, möjligtvis, det finns väl några undantag då som man kan nämna i sammanhanget. Blir man sugen på salt så kan det mycket möjligt vara så att man kanske behöver ha lite mineraler, alltså i form av natrium i det här fallet, exempelvis. Det kan man ju tänka sig. Men att man skulle känna av att nej, men nu har jag nog magnesiumbrist, det är därför som jag vill ha ditten datten. Nej, det funkar inte så. Nej, inte på mineralnivå så nej, tänker jag på, utan mest liksom hela livsmedel, inte det heller. Nej. Då kan vi däremot, ta bort det. Ja, men däremot så kan man ju säga så att en frisk, välnutrierad kropp signalerar ju mer rättvisande vad vi är sugna på än en kropp som vi kanske depraverar på bra kostvanor. Så att skulle du gå runt och vara sugen jämt på såhär, jag vill ha en buller, jag vill ha en kexchoklad eller jag vill ha vad det nu är för någonting sånt där, då är det ju inte det egentligen kroppen försöker säga, utan du ska säkert ha en grov macka med kokt ägg på, tror jag. Ja.
men du fattar inte de signalerna, utan kroppen signalerar där den vet att du fattar. Ja. Okej, ja, vi brukar få en bulle vid den här tiden. Ja. Var snäll och langa fram en. Exakt. Ja. Beteende att, betingat. Ja, ja, verkligen. Och sen också naturligtvis att det har med beteendet att göra, miljön. Skulle det vara så att du är uttråkad eller ledsen, så finns ju många som medicinerar sig med mat faktiskt. Mm. Det är ju en insteget, kan jag tänka mig, till liksom någon form av ätstörning. Och man erkänner ju till och med idag att fetma är en form av ätstörning, att man försöker äta sig från ett visst tillstånd rent mentalt exempelvis. Så den diskussionen förs ju i många sammanhang. Så finns det många andra orsaker naturligtvis till att man hamnar i ett sånt, i en sån situation. Men faktum kvarstår att kroppen pratar med oss, men vi kan inte riktigt tolka det den säger alltid. Men vi har goda förutsättningar att förstå ungefär vad den säger om vi är välnutrerade. Ja, bra. Jag tycker det är intressant. Men du håller inte med? Jag respekterar din åsikt. Nej. Jag håller fullt med. För jag har inga som helst vetenskapliga belägg, och jag är väldigt mycket så här, ja, men jag vill gärna veta vad vetenskapen säger. Mm. Men ja, lite så har jag gått och funderat, och det är alltid bra att ställa frågan till någon som kan. Som tror sig kunna. Ja, du kan mer än vad jag kan. Så kan man säga. Jag hoppas det, för annars hade jag inte kunnat nått. Du har ju din expertis, du. Ja, precis. Sex snabba. Avslutningsfrågor. Ja, det är roligt. En app som du använder mycket. Podcaster. Lyssna. Mm. Vad lyssnar du på för poddar själv? Just nu så är det faktiskt Bad Crypto podd. Ja, handlar om Bad Crypto. Ja. Om blockchain och bitcoin, ja, och allt möjligt. Ja. Jättespännande för mig som är insatt i hållbarhetsfrågor och vill lära sig mer om blockchain, men även om valutorna naturligtvis. Men hållbarhetsmässigt. Är du inne på bitcoin så är hela den här grejen? Ja, jag har väl börjat snegla åt det, ja, faktiskt. Kanske inte just bitcoin. Ja, bitcoin naturligtvis, men det finns andra valutor. Det finns andra valutor, absolut. Som är mycket spännande också. Härligt. Det är så, det är liksom en helt parallell värld. Man vet att det pågår, men det är så, jag kan inte ta på bitcoin, blockchain. Det är liksom så här, var börjar man någonstans? Ja, för att förstå det där. Ja, du kan börja med den podden. Ja, ja, från, ja, intressant. Bra tips. Mm. Du, ett projekt som du är extra stolt över? Ja, det finns väl som många andra svarar i det här sammanhanget, så är det mycket jag är stolt över. Men jag är väldigt, väldigt stolt över att jag har vridit min verksamhet kring hållbarhetsfrågor. Det är ju inget projekt per se, utan det är mer en identitetsbit kan man säga, ja, ur min verksamhet. Men det är jag jätteglad för att jag har lyckats göra. Mm. Så, samtidigt som jag har kvar en stabil fot inom inte minst då idrottsnutrition. Mm. Och då pratar vi alltså ditt eget liksom, varumärke. Ja, men precis. Ja. Det är för att det var som någon sa, vi som driver eget bolag har ju inget riktigt arbete. Nej. Utan det återstår då för oss att få ett eget arbete eller ett riktigt arbete. Så att jag är jätteglad för att jag har lyckats. Man kan ju nästan komma in i den biten. Tung suck när folk ställer den. Ah, vad gör du nu för tiden? Man bara, ska man börja byta igenom allt som man håller på med? Och inte, jag brukar säga att jag är konsult. Har jag 2 sekunder på mig så blir jag med konsultar. Och det brukar ofta räcka också. Ja, men exakt. Men folk vill ju veta, men är du maskinist eller är du snickare eller är du läkare? Liksom? Ja, inget av det. Nej, exakt. Men har du något projekt eller satsning som inte har gått som du har tänkt? Eller, ja. Jag har ju gjort finansiella investeringar bakåt i tiden och kommer göra framgent också sannolikt, som inte har fungerat så bra som jag kanske hade trott. Även om jag har gjort min hemläxa och gjort alla kalkylark och allting sånt där. Så att det är klart att det finns det. Det finns det bolag då, eller aktier? Eller nej, just inom min egen verksamhet. Ja, absolut. Ja. Så att vad jag ska satsa på och inte och så. Så att det är ju så vi lär oss, antar jag. Så att för varje gång som jag drar mig i så reser jag mig upp och inser att där kanske jag inte ska gå. Jag går åt ett annat håll istället. Ja. Gissar jag rätt om det så att du kanske har varit lite för tidigt ute med vissa satsningar eller? Ja, det vet jag inte om jag kan ta åt mig äran att ha varit. Kanske i vissa fall naturligtvis. Men just där och då så har det inte varit rätt satsning i alla fall. Och sen så handlar det mycket också, herregud, om att jag omger mig ju nu med
fantastiskt kompetenta människor som hjälper mig framåt i min verksamhet som jag inte hade tillgång till när jag startade. Nej. Så jag har ju snävat in min verksamhet på ett bra sätt för att kunna bli mer tydlig också. Och också det har ju med kommunikation att göra, herregud. Ja, mäktigaste personer i din telefonbok eller ditt nätverk och fri tolkning på mäktigast. Ja, precis. Ja, ska man, ja, är mäktig. Jag har grunnat mycket på den här frågan och jag har ett stort och brett nätverk inom både livsmedelsbranschen och inom träningsbranschen. Så att, det blir svårt att namedroppa någon, men om jag får tillåta mig att vara sådär all American girl så skulle det nog vara till min far faktiskt. Han har ett oerhört stort inflytande på mig och har alltid haft. Han var den som jag på riktigt trodde kunde allt tills jag insåg att några detaljer kanske han inte kunde ur huvudet. Men som han alltid brukar säga, jag kan allt och det jag inte kan kan jag slå upp. Ja. Så vad jobbar han med? Han jobbar inom pappersindustrin. Ja. Ja, så att han jobbar på Stora Enso heter det företaget. All right. En, ja men det kanske är samma då, en person som du ser upp till eller haft som förebild. Ja, nu är det så All American igen då. Det är, det är väl han har format mig på ett sätt som jag tycker är jätteskönt faktiskt och gjort mig otroligt stark och sen ja, låtit mig testa väldigt mycket också, har aldrig haft någon fördomar kring det jag har gjort och inte ifrågasatt utan snarare ställt bra frågor kring, så att det skulle jag nog säga har varit oerhört värdefullt för mig och är fortfarande. Härligt. Härligt, superhärligt att kunna säga det om ens förälder liksom. Ja. Tycker jag är fantastiskt. Och vi kommer till sista frågan, vilket är då, vilken trend tror du som kommer och kommer att slå framöver och vi kommer se mycket mer av? Jag tror ju att det är entomofagi, alltså att äta insekter. Jag tror att det är äta myror. Äta myror, ja, kittla dödsfrön till kistan och så vidare som alla kan. Jag tror att det är den mattrenden som vi kommer få se. Och redan ser det självklart. Men det kommer bli en sån riktig kassako, tror jag. Den är ganska liten än så länge i den branschen, men ändå kommer den bli väldigt, väldigt stor. Men sen så tror jag också på att människor i allt större utsträckning, om man nu ska titta på just livsmedel då, som ändå är min hemvist, att vi... Jag tenderar i alla fall i kontakten som jag har med människor, både som representerar bolag, men som också är vanliga privatpersoner och representerar sig själva, att man är intresserad av att veta mer. Vad är det jag äter för någonting? Är det här bra eller är det inte bra? Och varför? Man ställer mycket följdfrågor, vilket är oerhört positivt att man vill veta. Man blir en informerad konsument. Och det betyder också att det ställer krav på livsmedelsproducenter och alla de som jobbar med livsmedel på ett väldigt positivt sätt. För de måste bli tydligare med vad det är de producerar. De som inte klarar av den hetluften, de sorteras bort. Medan de som kan hantera det trycket ifrån konsumenten blir de som växer till. Och det är också det vi ser inom de gröna jättarna som man brukar kalla dem för. De som omsätter mer än $1 miljard per år. De brukar kallas för jättar och de gröna jättarna får då sin verksamhet ifrån, eller sina intäkter ifrån det som då anses vara grönt på olika sätt då. Så att de som kan hantera det och ställa om så pass mycket att man blir en av dem som går i täten. Ja. De kommer att hyllas. Härligt. Vilken form kommer vi se det i först, tror du? Förlåt, vilket då? Alltså, om vi pratar insektsprotein eller insekter. Ja, jag tror återigen att det är processad form. Ja, det är det. Ja, det är det. Vi kommer aldrig jaga runt en larv på en tallrik. Nej, det förstår jag ju också. Inte här i västvärlden. Det kan vi kanske göra om vi är på semester i Thailand eller har en annan kulturell bakgrund. Men inte i västvärlden kommer vi se det, tror jag, inom överskådlig framtid. Utan det kommer bli köttbullar, hamburgare, pannkakor. Nej, förlåt, pannkakor. Jag är så van att prata om insektsmjöl. Ja, men pannkakor, ja, absolut. Man kan ju göra pannkakor på syrsmjöl, inte minst och så. Men sen också naturligtvis processad mat helt enkelt, tror jag. Har du spännande. Någon person som du skulle tycka var intressant att bli intervjuad i liksom det här kring träning, hälsa och business i kombination? Får jag nämna precis vad jag vill, även om det är kanske en aning pretentiöst. Ja. Då skulle jag vilja se Al Gore. Så har ni honom i ert nätverk, så får ni gärna plocka hit honom. Han är fantastisk på det här med hållbarhet och jag gissar att han också håller en
relativt hög profil inom sin egen hälsa med tanke på att han trots allt är igång ganska hårt. Mm. Så den, han tror jag skulle kunna tillföra väldigt, väldigt mycket. Och sen naturligtvis, bara för det så tappade jag hans namn. Vad heter vdn för Tesla? Elon Musk. Ja, Elon Musk, precis. Honom skulle jag vilja träffa. Eller? Ja, naturligtvis träffa, men lyssna på. Ja. Men om vi tittar på, utan att liksom försöka rangordna dem på något sätt, om vi bara inom en telefonavstånds räckhåll, så skulle jag också vilja lyssna på Johan Svensson som är affärsstrateg för LRF Media. Mm. Han är oerhört duktig på det han gör och han omger sig med väldigt kompetenta människor. Och han kan ju det här med mat naturligtvis, men även affärsutveckling, det är det som är hans gebit. Så att det är de, bland annat, jag har fyra stycken till. Ja. Oprah Winfrey till exempel. Ja, men henne är det. 2020 eller vad var det? Ja, exakt. Vilken kvinna, hon höjde ytterligare sina aktier. Ja, hon var inte i medieskugga. Bokstavligen i höjde sig sina aktier. Hon är ju storägare i Weight Watchers, i Viktväktarna. Mm. Så när hon hade talet så stack de 14%. Ja, men det kan de göra. Ja. Ja, det ligger i lä för kryptovalutorna. Ja, jo, det gör det. Men om man vill följa dig och ta del av din vardag eller liksom ditt jobb. Ja, du har ju en egen podd. Ja, i dagsläget så är den lite styrmodligt behandlad, men om man till äventyr skulle vara intresserad av att dyka in där så heter den Mat och marginaler. Mm. Och den handlar just om hållbarhetsfrågor inom livsmedelsindustrin sen ett antal avsnitt tillbaka. Och sen så finns det också på sociala medier om det är så att någon vill kika in där och säga hej och ställa någon intelligent fråga som jag ska försöka svara på eller så. Mm. Sen hemsidan naturligtvis, men den får man ha lite tålamod och överseende med just nu. För att den behöver en liten tilltuffsning just nu. Och hemsidan är? ankesundin.se. Sådär ja, enkelt och bra. Och sen har du ju då, som vi nämnde, kostrådgivarutbildning tillsammans med Sportslab Education om man är intresserad av att utbilda sig just för det. Dig. Mm. Och den kommer nu online under det här året. Mm. Så att vill man delta på den så är det bara att skicka iväg ett mejl och höra av sig. Toppen. Kul! Stort tack! Tusen tack! Ja. Tusen tack själv, hörni! Glöm inte bort att följa oss i våra sociala kanaler Facebook, Instagram och YouTube. Du kan också lägga ett mail till oss på sweaterbusinesspod@gmail.com. Vi skulle jättegärna vilja att du ratar oss i din poddspelare så vi kan nå ut till ännu mera människor.